Vår idé är 100% ekologisk snabbmat efter säsong. Och sen så ska det vara schysst rakt igenom. Första rätten vi ska servera det är mycket rödbeta som vi ångar. Vi blandar det med grotta mångbönor. Vi har på en dressing på balsamvinäger och solroskärnor. Vi har lite lök, vi har lite chili-majonnäs, vi har skott på solrosfrön. Och sen har vi de här fantastiska kycklingarna, frikadellerna. Och hur gör vi dem då? Ja, kycklingfrikadellerna. Ja, vad roligt att du frågar. Ja. Vi gör dem på lite kycklingfärs såklart. Sen så är det sojamjölk, det är hirsch, det är smaksatt med vitlök och rosmarin. Det är så grymt roligt att få servera den här maten på SJ:s tåg. Det är drömmen, vi lever drömmen. Vi lever drömmen. Den satt ju. Ja, jag ska inte gå.